Halloj. Så dusch mamma, jag tror inte du klarar det. Nej. Ämte. Vilken idiot. Vem är här? Macke. Macke är tönt om du inte klarar det. Macke. Jaha, knappt alla. Det klarar ju alla. Jag ser dig som harpan resten av livet. Det där brukar jag göra. Gubben! Macke, du kommer bli sjukt packad. Nej. Nej. Det där märks inte. Nej, men kör då. Hur många blev det? Många. Många slänger du sig. Slickar rent om man. I should buy, I should get. Macke och Arpa. Kör nu. Många kvar. Vad ser jag? Det värsta är att det smakar inte så mycket till det. Nej, men han kommer bli sjukt packad. Nej! Det är inte så sagt. Alltså, du sätter en halv shot i varje då. Är det? Ja, det är en trea kanske. Har någon tagit mina skor som du har? Macke, ta den här på locket också. Den är öppnad. Du har fan din mobil. Alltså är det här min?